Ja, Birta, nu du är av Sky och skapa det livet som du vill ha då. Det är något särskilt du finns det där hemma då eller vad kan du säga om Sky? Men alltid ska till gymmar. Det kan ta sig an på att arbeta och göra vid lugn till att nå till målen jag gärna vill nå. Och den något som du inte visste åren eller vart inne i en sån tillgång till åren ganska. Jag var inne i en liten tillgång till åren så jag har gärna också grundläggande veten om vad du får affär fram. Men alltså till gymman han tror det framdrift och för näck mer avklara näck mer avklara och till redan det är faktiskt fantastiskt att kunna jag följer en sån trycka känsla om att allt ska bli som jag vill ha. Är det något du kan vinna öron eller visst det är några speciella typer ganska särliga eller Jag har alltid att jag vill vinna allt ödlunda om inte annat så bara för att få två fajta dier så oavsett så du inte färdig för 8,5 fight på en månad. Ja, tack för det. Gå ett när vi gör det. Tack för det.